Vad är eller innebär egoism? Och vad är eller innebär altruism? Det finns en missförståelse om att egoism är självkärlek och att altruism innebär självuppoffring. Riktig självkärlek innehåller inte egoism alls. Och riktig altruism upplevs inte som självuppoffring. Jag ska börja med att definiera egoism. Egoism är det som är falskt substitut, självbedrägeri, inbildningar, hänsynslöshet mot både själv och andra, undvikande av aspekter av verkligheten, självihopdragning eller självförminskning genom intensiva identifieringar och samtidigt inbildningar om att vara större och mer kapabel att agera än vad som är fallet. Manipulering, självmanipulering och känsla av brist som resultat av detta och som resultat av kulturell hypnos, känslomässiga sår och undertryckande av den egna naturen. Alltså inte självkärlek eller naturliga drifter som många tror. Egoism och själviskhet bygger väldigt mycket på en självföraktkänsla. Altruism å andra sidan bygger på en välmående känsla. Altruism är kärlek och givande både till sig själv, till andra och till världen som stöds av rätt kunskap och självkännedom. Om altruism, kärlek och givande upplevs som en plikt eller besvärlig uppoffring är det inte riktig kärlek eller altruism. Riktig altruism stöds av en känsla av att redan vara mättad, en överflödskänsla som vill dela med sig till andra. Och denna överflödskänsla har inget att göra med pengar eller andra materiella tillgångar. Välgörenhetsgåvor är snarare nästan alltid en form av egoism. En vilja att bli mer uppskattad av andra eller förmedla en bra självbild. Riktig altruism ger till andra utan att mottagarna vet om det och utan att förvänta sig något tillbaka. Bortom den egna känslan av substans från själva givandet och vetskapen att du får allt du ger tillbaka. Uppenbarligen kan detta inte handla om fysiska gåvor, då fysiska gåvor inte nödvändigtvis ges tillbaka. Vad en människa främst ger i riktig altruism är allt hon redan är i sin naturlighet. Hennes naturliga talang och specialisering eller bara hennes närvaro när den behövs. Och faktum är att hon har inte sin natur förrän hon ger bort den. Hon har inte ens en närvaro, ingen substans. Och känslan av mättnad eller överflöd som stöder altruism kommer från lyckad självkännedom. Från insikten att det inte finns något att sträva efter, för vi är redan. Våra liv är mer rika än vi tror. Men det kräver rätt kunskap. Och om denna kunskap inte är tillgänglig är det bästa vi kan sträva efter. Även spridandet av rätt kunskap är altruism. Självacceptans och självkärlek är grunden för altruism, inte tvärtom. Riktig altruism innebär även förmågan att kunna ge genom att ta emot. Att låta andra stödja dig om det ger dem glädje och inte avvisa deras hjälp eller känna dig underlägsen av detta. Egoism är kraftigt beroende av inbildningen av fri vilja. Medan riktig altruism stöds av insikt om fria viljans kraftiga eller fullständiga begränsning. Och en osjälvisk handling betyder inte nödvändigtvis att ge och hjälpa andra. En riktig osjälvisk handling hänvisar främst till att inte identifiera med dina handlingar. Att inte ta äran för dem, då de är ett resultat av orsaksmässig kausalitet. Riktig altruism rörs av naturen, dansar med verkligheten och med det som sker. Egoism försöker röra naturen, tror att den kan eller borde kunna röra den, är oförmögen att dansa med verkligheten och tolererar inte det som sker. Du börjar höra rösten av din altruism när du ifrågasätter vad du verkligen vill i livet. Din egoism vill inte att du låter dig själv vara som när du var barn, trots att barndomen var trevlig. Din egoism vill att du måste vilja något. Att du måste uppnå något att bli accepterad för och att acceptera dig själv för. Och denna brist på frihet att bara vara dig själv ökar i själva verket förvirringen med vad du vill i livet. Varför vilja något när man redan är? Din kropp och natur vet bättre vad du behöver än din egoism. Eftersom riktig altruism vet att den mår bra av vad den gör och förstår, eller har uppnåtts genom en önskan om att själv må bra i livet.
kan riktig altruism även kallas riktig egoism eller hälsosam egoism. Egoism och insikt om sitt eget och andras bästa som inte är inbildning eller ett falskt substitut. Och det är därför denna egoism kallas altruism och inte egoism. Därmed kan riktig altruism inte upplevas som krav eller självuppoffring. Riktig altruism upplevs snarare som naturlig och är djupsinnigt tillfredsställande. Det är så du vet att du drivs av altruism och inte egoism. Egoism gör att väldigt få saker känns tillfredsställande och kräver ständigt saker av dig och av andra. Altruismens själva väsen är att den inte kräver någonting.